Betyder gemenskap en utmanande och rolig träningsform som förbereder en väl för vardagens utmaningar och diverse saker. Jag tränar crossfit för att hålla mig stark och pigg och frisk. Och ju starkare man blir fysiskt, desto starkare blir man mentalt. Och kropp och knopp hör ihop och du blir bättre rustad. För att det är roligt. Nej, men för att det ger så mycket. Det ger så fruktansvärt mycket, både fysiskt och psykiskt. Och jag började ju här för ganska precis ett år sedan. Faktiskt den 28 januari förra året. Och det har, fysiskt har det varit en enorm förändring. Enormt, och även psykiskt. Jag menar, det är så jävla roligt. Jag tränar crossfit för att jag tycker det är bra funktionell träning och jag gillar att träna i grupper. Det är en outstanding träningsform. Dels vet man aldrig vad som blir, så det finns ingen valmöjlighet. Man kommer hit och gör det man ska. Och jag har aldrig blivit så trött och så slut i någon annan träningsform. Så det är min orsak. Dels för gemenskapen, och sen så överträffar jag hela tiden det som jag trodde för mig var omöjligt. Och det är en jäkla kick som jag får efter varje träningspass. Nej, men jag tycker det är en rolig träningsform. Det är fysiskt krävande. Det är en kul kombination av fysisk träning, rörlighet, kondition. Det innehåller det mesta. Det är en kul gemenskap också i gruppen. Jag såg, du tog i slut. Det är